Nu är vi på sista biten hem. Vi är nedanför snöfältet. Men det värsta är att det är dåligt väder, så det börjar snöa här på bara på vanliga stigen ner. Och det var faktiskt inte helt lätt att ta ner på snöfältet. Alla spiter som har spuggit upp och dessutom snöat igen. Så vad är det guide? Till att det är en glaciärspricka. Det tror jag själv. Men det är väldigt vackert. Det var någon som sa att det är lite med ljud. Faktiskt.